Välkomna till ett nytt avsnitt här på Car Explorers. Vi har ju testat lite sportigare bilar nu på sistone, så vi tänkte det kanske är dags att vi testar något som är lite mer terrängvänligt. Och det är av just denna anledning vi har med oss bilen här bredvid oss, en Land Rover Defender. Och det här är väl ändå definitionen av en terrängbil. Defendern, den har tillverkats sedan 1983 och fanns till en början i två varianter, 110 och 90, som då syftar till hjulbasen som var antingen 110 tum eller 90 tum. Mellan just 1983 och 2020 så var bilens look relativt oförändrad. Den såg nästan likadan ut. Men från år 2020 är det alltså denna look och denna design som gäller. Och enligt rykten så har just den här nya varianten inte en enda skruv gemensam med dess föregångare. Häng med oss på denna provkörning för att se vad vi tycker om Land Rover Defender. Hur ska vi då kunna testa den här bilen på bästa sätt? Jo, vi började med att fundera vilka som är Defenders målgrupp och användare. Vi började med östermalmare och kullerstensgator i centrala Stockholm på Östermalm, det är kanske inte den bästa platsen att testa den här bilen på. Nästa målgrupp som vi funderade på, det var jägare, och då börjar vi närma oss. För visserligen behöver jägare kunna ta sig igenom svår terräng och kunna släppa hem sitt byte. Men det finns faktiskt en målgrupp som är ännu bättre, och det är sportfiskare. Sportfiskare behöver inte bara ha en bil som kan ta sig igenom tuff terräng, korsa älvar till fiskeplatser. Man behöver även en bil som kan dra båt på släp och kunna rampa på olika platser i olika årstider. Och det är just av denna anledning som vi har faktiskt med oss en gäst idag som ska hjälpa oss att recensera den här bilen. Och det är ingen mindre än sportfiskeprofilen Jan Olsson på Ficheco. Kul att ha med dig. Hej Daniel. Tjena, Hej, tjena. Tack. Nu tror jag verkligen att vi kan sätta den här bilen på prov på riktigt. Och för de som inte känner till Jan Olsson så kanske du kan introducera dig lite kort. Absolut. Jag driver sportfiskeförlaget Ficheco. Det innebär att jag fiskar väldigt mycket, skriver artiklar och drar väldigt mycket båt efter bil, eller tvärtom. Bilen får dra min båt. Det kan bli ända upp till 1000 mil om året, så att jag har lite krav och lite funderingar på hur det ska se ut för att det ska bli en lyckad dragtur. När man ska välja bil och man är sportfiskare, speciellt om man trailar mycket, så det finns några saker jag tycker man ska tänka på som jag personligen tänker på. Och det ena är ju att bilen absolut ska ha fyrhjulsdrift. Det andra är att det ska finnas ett bra vridmoment. Bilen ska orka dra upp en båt i en lite sämre ramp. Det ska finnas kraft helt enkelt. Packutrymme, mycket grejer som hänger med. Och om man får välja också trevlig ombonad förarmiljö. Inte för asketiskt utan gärna lite skönt. Har man 1000 mil eller ännu mer på vägarna så vill man ha det lite ombonat. Det är ungefär de kriterierna som jag tittar på när jag ska välja bil för mitt yrke och mitt intresse.
Nej, det var en liten gös. Ja, så kan det gå. Hej på dig. Det var inte den storleken vi letade efter. Hämta farmor. Hej! Innan vi går vidare med dagens recension så vill vi i vanlig ordning passa på att säga: är det så att ni gillar våra recensioner och vill stödja vårt fortsatta arbete, se gärna till att prenumerera på vår kanal Car Explorers. Det betyder oerhört mycket för oss. Och speciellt idag när vi har ett samarbete i recensionen med Fish Echo och Jan Olsson. Se gärna till att se en sportfiskares perspektiv på bilen i länken i beskrivningen där vi länkar till Fish Echos variant av recensionen. Men nu tillbaka till genomgången av Land Rover Defender. Och som vi nämnde i början så skiljer sig just den här varianten, den nya Defendern, ganska så ordentligt från dess föregångare. Det finns inte mycket som påminner egentligen om föregångaren. Vissa tycker då att det här är en fullträff. Andra hade velat se en lite mer klassisk look till Defendern. Men kommentera gärna ni vad ni tycker. Föredrar ni den här looken eller den klassiska? Och egentligen så är det bara en detalj som påminner en del om föregångaren, och det är strålkastarna. Det är den här runda strålkastaren och dess rektangulära omformning, inramning kan man säga, som egentligen påminner om den tidigare Defendern. Annars är det som sagt en ganska så annorlunda Defender vi har här med oss idag. Då har vi förflyttat oss här till sidan av bilen och här kan man verkligen se vilken bäst till bil den här Defendern är. Och jag som är 1,77 cm lång ser ju ganska liten ut i jämförelse med bilen om ni vill få en referens. Och här kan man även se vilken fantastisk markfrigång bilen har. Det är just den här bilen i maxläget och då är det 29 cm. Och nu står vi kanske på inte den jämnaste terrängen, men ni kan ändå se att det är en fantastisk markfrigång. En annan intressant detalj är att vi har en snorkel här, men riktigt så offroad kommer vi inte köra idag. Och en sista intressant detalj, är det så att man har 30 000 kronor över när man ändå köper en Defender, då kan man faktiskt få ett specialbyggt tält som passar just Defendern som man lägger på det platta taket. Och då får man verkligen en bil och ett boende i en och samma veva. Och det här är kanske just ett tips då i dessa tider med skenande bostadspriser. Att gå in i bilen kan ibland faktiskt vara lite av en utmaning, speciellt när man har den i högsta läget och man är ute i terräng. Låt mig demonstrera lite fort. Med att öppna dörren så kan vi se att insteget är ju ganska ordentligt om jag säger så. Så jag måste nästan hålla i mig här på sidan och sen försöka klättra in. Och nu sitter jag i bilen bekvämt. Men det var lite av en utmaning. Låt oss slutligen titta lite snabbt här bak på Defendern. Vi har dels ett reservhjul och så måste vi även notera dessa väldigt häftiga och unika fyrkantiga bakljus och blinkers. Och dessa är nog, vi har nog inte sett något liknande på någon annan bil, så här känner man direkt igen att det är en Defender om man då inte har märkt att det är en väldigt stor bil. Vi ser även att det är en First Edition här, det vill säga det är en av de första Defender-bilarna som har tillverkats i en begränsad utgåva som har lite extra utrustning. Och vi ser faktiskt inte vad det är för exakt modell här, det är en D240 för er som är intresserade. Och det betyder att bilen har en dieselmotor på 240 hästar och 430 Newtonmeter. Och när vi ändå är här bak på bilen så kan vi titta lite snabbt på bagageutrymmet. Bagageluckan den öppnas horisontellt, precis enligt förväntan. Och vi ser att vi har otroligt mycket plats här. Det är drygt 1000 liter med baksätena uppfällda. Och fäller vi ner dem så har vi 1300 liter till. Så det är en hel del plats här. Och just här bagageutrymmet är väldigt robust. Det är en plastmatta här kan man nästan säga. Så man ska inte vara rädd för att slänga in sitt byte eller sin fångst direkt här i. Och en sista sak som är värd att nämna. Det finns väldigt mycket uttag. Både här bak och egentligen något som kännetecknar hela Defendern. Uttag lite här och var. Just här bak finns det ett eluttag och ett cigarettuttag. Men i andra delar av bilen finns det även USB-C-uttag. Så det går att
ladda ganska så många datorer och telefoner om man nu så skulle vilja. Defendern går att konfigurera med antingen en av 3 olika dieselmotorer som har en effekt på allt från 200 till 300 hästkrafter eller en av 2 olika bensinmotorer som har en effekt på antingen 300 eller 400 hästkrafter. Det finns även ett hybridalternativ som bygger på den starkaste bensinmotorn och den kombinationen gör att Defendern kan lite mer miljövänligt ta sig från 0 till 100 på bara 5,6 sekunder. Låt oss då titta på bilens interiör. Och överlag skulle vi vilja summera det som en väldigt robust interiör som känns modern. Väldigt modern om man jämför med dess föregångare. Utöver det har vi ett väldigt stort och fint panoramatak. Vi har en backspegel som går att köra i manuellt läge om man nu kan kalla det så. Eller så finns det en kamera vid. Och vi har även några små sidorutor längre bak på bilen som är en kvarleva om man nu kan kalla det så från Defenders föregångare. I och med att det är en terrängbil så finns det en hel del grab handles och här på passagerarsidan finns det en ordentlig sådan. Och även här på förarsidan finns det en grab handle som kanske är då främst för att när man stiger in, för det kan vara rätt högt att stiga in i den här bilen. Sett till förvaringen så är det också väldigt bra. Både här på passagerarsidan finns det väldigt mycket plats. Bakom infotainment-skärmen, här för föraren finns det också väldigt mycket plats. Och sett till centerkonsolen så är det här egentligen en stor förvaringsplats. Det finns mycket plats här att lägga stora objekt. Och är det så att man vill lyfta på armstödet så blir man nästan lite förvånad. Men det är faktiskt en kyl vi har här. Så man kan ha kylda drycker eller vad som helst. Så förvaringsmässigt är det fantastiskt. Och är det så att man tycker att det är lite för mycket förvaring, då kan man faktiskt konfigurera den här bilen med ett 3D säte här istället. Och en sista sak. Är det så att man glömmer vad det är för bil man sitter i så behöver man bara snegla lite mot passagerarhållet och där står det tydligt utskrivet Defender. Låt oss titta lite på centerkonsolen. Här i Defendern är den väldigt konsoliderad. Allt finns på en liten yta. Och för er som har sett vår recension av Jaguar F-Type så kommer ni nog känna igen en hel del komponenter. Till exempel växelväljaren, den är i princip likadan som i F-Type. Och även de här vreden för att välja temperatur och sätesvärmare är också i princip likadana som i Jaguar F-Type. Men här i Defendern så har det vänstra vredet en funktion till. Om man klickar på den här knappen så kan man använda vredet till att välja olika drive modes. Och de drive modes, om man tänker mer specifikt terräng drive modes som vi har här att välja mellan, det är grus, lera, sand, stenklättring och vadning. Så det finns en hel del att välja mellan. Utöver det har vi några andra intressanta knappar här. Vi har en knapp för Hill Descent Control. Vi har 2 knappar för luftfjädringen, att höja och sänka bilen. Och sen så har vi en knapp för lågväxeln. Defendern är en perfekt bil för friluftsmänniskan. Den tar sig fram genom tuff terräng. Den kan dra upp till 3,5 ton och den är slittålig både på insidan och utsidan. Utöver terrängegenskaperna känns den bekväm och modern under landsvägskörning. Vad mer kan man önska sig av en bil? Låt oss då slutligen titta lite fort på infotainmentsystemet. Själva skärmen den är på 10 tum och levererar faktiskt en väldigt skarp bild. Vi får nästan säga också i vanlig ordning kan man få infotainmentsystemet här i Defendern med antingen Apple CarPlay eller Android Auto. Och jag och Pavel, vi brukar faktiskt rätt fort skifta över till Apple CarPlay. Men i det här fallet då vill vi vara kvar i det originala infotainmentsystemet från Land Rover och Defender. Det är faktiskt fenomenalt. Det är både enkelt, väldigt snyggt och lättnavigerat. Och så finns det väldigt mycket information. Låt oss titta lite närmare på det. Om vi klickar här så har vi 4x4 info som visar information om vilken lutning bilen har och vilken höjd vi befinner oss på. Vi kan även låsa diffen. Sen har vi ett läge till här där som heter vadningsavkänning. Och där ser vi bland annat att bilen kan vada i upp till 0,9 meter, vilket är väldigt imponerande. Och skulle vi vara i vatten så skulle vi även se var vattenlinjen går någonstans.
Och vi måste faktiskt kommentera på en sak till som är imponerande här. Många moderna bilar har 360 graders kameror, det har Defendern också. Men man har tagit det ett steg längre. Om vi skiftar över till det läget så finns det faktiskt 3 olika lägen att välja här och vilka kameravinklar som används. Om vi börjar med den som heter i terräng så kan vi nästan se rakt igenom bilen hur terrängen ser ut under bilen. Vilket är extremt hjälpsamt när det är ju svårt att se och navigera annars. Sedan har vi i läget på väg så kan vi faktiskt se bilen från olika vinklar. Och det är lite mer än en, om man kan kalla det, vanlig 360 graders kamera. Om vi tittar från det här perspektivet så ser vi hela bilen ordentligt och terrängen runt omkring. Och här finns det massa olika vinklar att välja mellan. Och verkligen kan man se vad som finns runt omkring bilen. Så för att sammanfatta det, vi är extremt imponerade över vad Land Rover och Defender har fått till här. Sett till både infotainmentsystem och 360 graders kamera. Land Rover Defender har ett ordinarie grundpris på 725 000 kronor och då får man dieselvarianten med 200 hästkrafter och 500 Nm. Bilen som vi sitter i, det vill säga dieseln med 240 hästkrafter, har blivit ersatt av en diesel med 250 hästkrafter och den har ett grundpris på 780 000 kronor och det motoralternativet räcker faktiskt gott och väl. Hybridalternativet har ett grundpris på 930 000 kronor. I Sverige har Defendern egentligen bara en verklig konkurrent i offroad-segmentet och det är Jeep Wrangler, även om Mercedes G-klass kan ses som ett alternativ. På andra sidan Atlanten har Defendern främst 2 konkurrenter till och det är Ford Bronco och Toyota 4Runner. Jan, då har vi kört den här bilen i 2 dagar och du har fått testa den med både båt på släp och utan båt på släp och i lite olika miljöer. Så då ställer vi då den viktigaste frågan. Är det här den ultimata sportfiskebilen? För att bara svara på frågan, ja, visst är det. Jag har 3 krav kan man säga och ett önskemål. 4 krav då på en bra sportfiskebil. Och om vi börjar med det första så ska det ska finnas fyrhjulsdrift på bilen och det finns det naturligtvis på den här. Även driftspärr, lågväxel, elektroniskt visserligen, men inget fel på det. Det har den här bilen och fungerar fantastiskt bra. Nummer 2, vridmoment. Den ska orka dra upp en båt, den ska orka hantera en båt och här finns det 430 Newton tror jag och det räcker, det är en liten pansarvagn. 240 hästar och 430 Newton, det räcker med råge, det blir lite över. Nästa grej, utrymme. Vi har massor med prylar med oss när vi trailar båt eller när vi åker och fiskar och det har den här bilen med också ett överflöd av. Den sista grejen det är ju lite mer av ett önskemål kan man säga och det handlar ju om förarmiljön och man får välja själv om man vill kalla det här för ett litet lyxigt vardagsrum eller ett litet lyxigt kontor. I och med att jag kör ganska mycket då och trailar ganska mycket båt i mitt arbete för filminspelningar, för artiklar, deltar i olika tävlingar, så gör det absolut ingenting om förarmiljön är bra, skön och avslappnad. Det har man också med råge här. Det är helt magiskt att köra den här bilen. Jag kan arbeta i bilen, min hjärna kan skriva artiklar och jag kan, hemska tanke, till och med göra ett säkert telefonsamtal. Så att nu upprepar jag mig själv. Svaret på din fråga är ja, det här är den ultimata sportfiskebilen. Ja, men då har vi det, svart på vitt. Väldigt tydligt svar, bra argument och ja, perfekt. Den nya Defendern har tagit de fenomenala offroad-egenskaperna från den gamla Defendern och adderat modern teknik. Resultatet är en optimal terrängbil.
En bil som både är sofistikerad och tuff och som fungerar förvånansvärt bra som vardagsbil, men som trivs bäst bortom de asfalterade vägarna.